Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra något som jag inte har gjort på ganska länge, men som jag har gjort flera gånger på min kanal. Och det är dyrt versus billigt. Och för er som inte vet vad det här konceptet är, så är ena halvan av mitt ansikte billigt just nu, eller billigare. Och den andra sidan är dyrt. Allt är inte alltid jättebilligt och jättedyrt, utan det kan vara väldigt varierande. Jag börjar alltid de här videorna med att ni gissar nere i kommentarsfältet innan ni fortsätter den här videon. Vilken sida är det som är den dyrare och vilken är det som är den billigare? Oftast har ungefär 50% av er fel och 50% av er rätt. Det är oftast väldigt, väldigt svårt att gissa, så jag ger några sekunder innan jag avslöjar vilken av sidorna vi var. I den här videon så kommer vi testa saker som, vad har vi här i? Vi har Morphe, Beauty Act, Natasha Denona, Milk Makeup, vi har Ofra, vi har Stila, vi har Lumene. Vi har massor, så jag tror att ni kommer njuta av den här videon. Så jag hoppas att ni tycker om den, för nu kör vi alltså dyrt versus billigt. Vilken är den billiga? Då kör vi igång helt enkelt och ni ska få avslöjandet. På den här sidan kommer jag använda de billiga produkterna och på den här sidan kommer jag att använda de dyra produkterna. Så på den billiga sidan idag kommer vi börja med brynen och det är Tetsy Petsy Lindgrens märke Indie Beauty. Det här är Up Your Brow Game Brow Fix i färgen Nessa, som är den translucent, alltså den genomskinliga färgen. Och på den vänstra sidan så kommer jag att använda Glossier's Boy Brow, också den i den genomskinliga färgen. Och de här kommer jag använda för att borsta upp mina bryn och få dem att sitta på plats hela dagen. Jag har nyligen gjort ett brow lift som är väldigt lätt att jobba med just nu, men det här ska bli så himla roligt att jämföra. Och de är extremt lika i komponenterna. Borsten är extremt lik och jag tror att formulan också är väldigt lik. Oavsett så gillar jag verkligen hur de här bryngeléerna helt enkelt sitter kvar i brynen och sitter kvar hela dagen. Den enda skillnaden som jag märker vid applikation, som senare försvinner under dagen av egen erfarenhet, är att Boy Browen ifrån Glossier är lite vit när man applicerar den, för att det är mer som en vaxformula, och det tycker jag att Indie Beauty också är. Men sen när det väl har torkat någon stund så kommer det att se mer eller mindre identiskt ut. So I really like them both. Sedan ska vi ha ögonskuggsbas och jag tänkte, varför kör vi inte billig versus dyr även här? Och det är ingen hemlighet att P. Louise Eyeshadow Base är min absoluta favorit. Det här är ju en ganska billig ögonskuggsbas som är enorm, och den kommer jag köra idag mot min andra favorit som är Natasha Denonas Eyeshadow Base. Och jag har den i färgen 01 Light och P. Louise har jag i Rumor 02. Så de här kommer jag alltså applicera under min ögonskugga. De är lite annorlunda, men jag tycker att resultatet är väldigt, väldigt snarlikt under dagen. Och jag tycker om att jobba med båda ungefär lika mycket. Den största skillnaden mellan baserna, det tycker jag är att Natasha Denona är något lättare och torkar ner något mer. Och då menar jag verkligen att det är väldigt, väldigt lite. Jag märker väldigt lite skillnad när jag väl applicerar ögonskuggor. Så det är ett jättebra dupe, eller vad man ska kalla det, om man tycker att det är jobbigt att beställa P. Louise eller så. Så är Natasha Denona skitbra verkligen. Vi ska gå vidare med steg 1 utav ögonskuggan. Vi ska också använda en skimrig skugga senare. Och det är på den billiga sidan så har vi Beauty Acts senaste släpp. Och det här är Nude Mania Eyeshadow Quad. Och sedan har vi en liten palett från Viseart. De är väldigt lika men också väldigt olika. Vi ska göra någonting väldigt mjukt med ögonskuggan idag, för att nästa produkt ska vara the star of the show. Men båda är väldigt lika i ton och jag tycker att de applicerar extremt likadant. Jag har verkligen både tyckt om de här Beauty Act paletterna och jag har verkligen tyckt om de här små Viseart, för jag har några stycken utav varje. Men vi ska alltså applicera de här idag. Först och främst så börjar jag med det ljusaste skimmerna i båda paletterna och lägger försiktigt med mitt finger över locket. Och det är lite för att sätta ögonskuggsbasen. Jag går inte för långt upp, utan jag lägger den bara försiktigt över ögonlocket innan jag går vidare med annan färg. Och jag kommer sedan gå vidare med den mörkaste matta bruna och trycka fast lite likt en eyeliner. Och det gör jag för att jag vill ha en lite vingad effekt på den här looken. Sedan kommer jag också att blända den ljusare matta bruna. I Viseart-fallet så blir det den mörkaste och näst mörkaste som jag kommer att blanda ut ögonskuggan lite grann med innan vi går in med nästa steg. Och som ni ser så får jag ett väldigt liknande resultat. Alltså det blir givetvis inte identiskt, men väldigt likt. De är väldigt lätta att jobba med. Om jag ska vara ärlig så föredrar jag typ hur Beauty Act skuggorna jobbar på ögat. Så I really like it, I really do. Men vi ska givetvis ha lite mer vavavum på ögonen och vi ska därför lägga lite glitter och jag ska använda de här. På min billiga sida så har jag från Shein deras liquid eyeshadow i
Smoky Storm. Och på den dyra sidan så har jag Stilas, Glitter och Glow. Och där så har jag också då Smoky Storm. Så Shein ska ju obviously vara en dupe på den här väldigt välkända glittret ifrån Stila. Så de är väldigt lätta att applicera. Antingen applicerar direkt med applikatorn, med fingret, med pensel. Jag vill ha en mer, vad ska man säga, övergripande glitter, inte som en hård vägg. Så jag kommer att applicera med en pensel blandat med fingret. Det är det jag tycker om bäst. Och som ni ser så är de typ mer eller mindre identiska. Jag tycker att den här var lite mer svårbländad, men jag tror att den här börjar torka ut lite grann. Shein är lite nyare också, så det är inte så konstigt. Men det här är verkligen en look som passar på alla. Och det är väldigt enkelt att göra. Hade jag inte gjort ögonskuggan först så hade det blivit ganska fläckigt. Och det blir det liksom inte. Man kan också välja att gå in så här med fingret för att blända ut kanterna. Men jag tycker ändå att det blir mer mjukt när man använder en pensel. So I really like it. Jag älskar de här, jag tycker de är jättefina. Jag springer och på mig ett par lösögonfransar. Och sen så fortsätter vi med basen. Okej, fransar är lite svårt att jämföra, så jag har tagit bara ett par fransar från Your Lashes som heter Chloe, som är ganska små, eftersom jag vill att det här ska synas ordentligt, men ganska utflörtade åt kanten. Nu fortsätter vi med basen, hörni. Och vi ska givetvis börja med primer. Så på den billiga sidan har jag en superfavorit hos mig som vann årsfavoritet 2019. Gud, åren hörni, 19. Och det här är NYX Professional Makeup, deras Bear With Me Hemp Radiant Perfecting Primer. Det är en supertrevlig primer som är lystergivande, lite kladdig och får sminket att hålla hela dagen. Sedan är det, mot den så är det då Becca Backlight Priming Filter, som är, precis som jag beskrev, en lystergivande foundation primer som gör att sminket liksom håller bättre och sitter lite fast hela dagen helt enkelt. Så jag kommer applicera dem på båda sidorna. Och jag tycker att de har en väldigt snarlik ton, inte identisk men väldigt snarlik, som är väldigt trevlig. Så på båda sidorna får man ett väldigt likt lyster. De är som sagt inte identiska, det är inte det som är tanken, men det är en väldigt, väldigt bra alternativ till Becca Priming filtret. Så att de här tycker jag jättemycket om, har använt båda jättemycket och de är härliga och de gör skillnad på basen, vilket jag tycker är en av de viktigaste grejerna. Vi ska vidare till foundation och den billiga sidan idag kommer vi att testa Beauty Act's Luminous Foundation mot min absoluta holy grail favorit Anastasia Beverly Hills Luminous Foundation. Som ni hör är båda luminous och jag har verkligen älskat båda. Anastasia Beverly Hills är ju en superfavorit, den vann bland annat årets foundation hos mig 2019 och det gjorde Kix Beauties, nej det heter ju inte så längre, förlåt, Beauty Act's Luminous Foundation och också i år, eller 2020. Så att det här är två stycken foundation som jag tycker jättemycket om. Så jag kommer applicera dem. Och jag kommer applicera dem med två olika svampar. På den billiga sidan kommer jag använda Makeup Stores svarta svamp som kostar 95. Och jag kommer använda Beauty Blenders på den dyra sidan som kostar 195. Så två superfavoriter hemma hos mig. Det jag kan säga är, i Beauty Act så har jag färgen nummer 03C och i Anastasia har jag 160C och 131 och de blandade ihop för att matcha den färgen från Beauty Act. Och ärligt talat, vid första applikation så ser jag typ ingen skillnad och de här är så jävla bra. Jag förstår verkligen varför de här har blivit favoriter som är båda två, för att de sitter så fint på ansiktet och de sitter lika fint hela dagen, vilket jag tycker är extremt, extremt imponerande. Så de här kan jag verkligen rekommendera. Så himla bra. Så himla bra. Vi ska gå vidare till concealer och på den billiga sidan ska vi testa Luminous Blur Foundation som är en jättefavorit hos mig, till en ny favorit som jag märkt är extremt lik, och det är nämligen Natasha Denona's Magic Away Liquid Concealer. De har två väldigt annorlunda förpackningar, men jag tycker att de applicerar lika fint på ansiktet. Och jag kommer bara behöva lite concealer upp under ögat idag, för att jag har så himla fin bas. Så jag kommer applicera då det här Luminous på den billiga sidan och Charlotte Tilbury på den dyra sidan. Färgerna är inte identiska, men de är jättefina båda två, de här concealersarna. Jag gillar förpackningen lite bättre på Lumina, jag tycker att den är smidigare än den här lilla svampen som är på Charlotte Tilbury. Och den är ganska svår att få upp Charlotte Tilbury-concealern liksom. Men två väldigt trevliga concealers och täckningsmässigt så har de lika fin täckning, de har jättefin finish båda två. Och båda går att använda utan till exempel foundation som bas, utan bara som concealer. Och de går också jättetrevligt att inte sätta under ögonen. Men jag har ett väldigt krisat underögon, om ni har följt mig ett tag så vet ni det. Så jag kommer att sätta de här, och det här är två produkter som jag
avgudar. Och det vet ni om ni tittar på mina årsfavoriter. Så himla bra produkter. Och de är så lika trots att det är två helt olika produkter. Det här är alltså Hello Pretty Powder Foundation ifrån Makeup Mecca som kostar noll och ingenting, mot Charlotte Tilbury's, nu ska vi se, Airbrush Flawless Finish. Jag har Makeup Mecca i Marshmallow och jag har Charlotte Tilbury i Fair. Båda de här sätter under ögonen fantastiskt. Och även om Hello Pretty ska vara en powder foundation, om använder man bara en lätt hand med en puff så ger det ett fantastiskt fint resultat. Och båda de här blir både mjuka på huden och det sätter allting perfekt. Jag älskar båda de här varianterna, de sitter så fint på ansiktet. De här är så himla mycket finare. Jag är lite mörkare på Charlotte Tilbury eftersom concealern var lite ljusare på den billiga sidan, men överlag så är finishen extremt likadana och det känns så bra. Och det här har jag faktiskt testat bara i dagarna, så jag vet att det här är en exakt lika alltså älskad produkt hemma hos mig. Så I really love them och jag tror att ni också kommer göra det. Så har du en favorit utav de här så borde ni definitivt testa den andra, för att det är så himla roligt att testa. Vi ska givetvis bronsa det här ansiktet lite grann och vi ska använda cream contour. Jag har bara satt med puder i T-zonen så jag kan fortfarande kräma på utsidan. Och på den billiga sidan ska vi använda Juvia's Place och det här är i färgen Dominica. Och sen kommer jag använda Milk Makeup och det här är deras bronzer i Baked. De är inte identiska i tonen men de jobbar på väldigt liknande sätt och de bländar ut lika lätt på huden som det andra alternativet. Jag älskar krämprodukter numera. Rouge, highlighter, you name it, they are the best. Så idag ska vi verkligen smaka på det. Så det här är alltså två stycken riktigt bra bronzeralternativ. Jag älskar båda de här, jag tycker att de är så himla bra. Dominica sticket ifrån Juvia's Place är lite varmare, men det är ju bara mitt val av produkt. Och det beror på helt vad jag vill ha för effekt, men de är extremt lika i formulan, applicerar jättefint och är superfina på ansiktet på alla sätt och vis. Framförallt så bländar de ut jätteenkelt, så det är svårt att göra fel med de här. Det är en jättestor, liksom ett stort plus i min bok. Ingen hemlighet att Cloud Paints ifrån Glossier är en superfavoritprodukt för mig. Men idag kommer utmanaren som tyvärr inte finns lika många färger. Men det här är alltså Milani's Cheek Kiss Liquid Blush. De här är så himla fina, de bländar ut som en dröm båda två. Båda är helt flytande produkter som man får jobba på det bästa sätt man vill. Jag gillar att applicera antingen direkt med fingret eller med en svamp. Ofta i kombination med båda. I Milani Cheek Kiss så använde jag 140 Rose Romance och jag hade ingen färg som matchade den perfekt, så jag kommer ta två stycken Cloud Paints från Glossier och det är Storm och Dawn och blanda ihop så att det blir en lite mer lik effekt på huden, inte exakt identiskt men väldigt fint. Så jag applicerar dem helt enkelt. Alltså jag älskar krämprodukter och de här är så himla fina. Färgen är som sagt inte identisk, men ärligt talat så är det okej, det är inte det som är tanken. But I love them both. De är så bra. Kan inte förstå att jag inte har tyckt om rouge innan och kan inte förstå att jag inte har tyckt om flytande rouge innan. Fenomenalt hörni, fenomenalt. Vi går vidare till highlighter och jag kommer att använda Doll Light Duo. Den här fick jag när jag gjorde en collab tillsammans med Johanna Jonsson. Och jag kommer att jämföra denna med inget mindre än Ofra Cosmetics. Och det här är Ofra Cosmetics highlighter i All of the Lights. Som är fem stycken highlighter, fyra stycken highlighters i en. Så jag kommer blanda för att mixa den perfekta färgen helt enkelt. Och jag älskar ju highlighter, det är ju det bästa på hela sminkningen. Vad tycker vi? Jag tycker att det är pretty damn close alltså. Jag tycker att det är väldigt likt varandra, jag ska bara mjuka upp det lite grann. Åh, så fint. I feel alive again. Vi ska köra lite mist på ansiktet givetvis och mistarna som jag tänker jämföra idag är Morphe's Luminous Setting Spray och MAC Fix Plus Magic Radiance. Båda är fuktsprayer med jättemycket lyster i sig, så de kommer jag jämföra så gott jag kan och jag vet redan att de här är sjukt lika för jag älskar båda supermycket. Ingen hemlis att jag tycker att Fix Plusen är en av marknadens bästa, men jag tycker att Morphe's Luminous Spray håller verkligen upp emot den här och gör det jättetrevligt. Så jag gillar det verkligen. Jag kommer sätta på mig ett läppstift, det här är, jag kommer inte jämföra någonting, det är jättesvårt på läpparna. Det här är Instant Bare, som är ett läppstift från Beauty Act, deras satin lipstick som jag absolut älskar. Och sedan kommer jag att göra i ordning håret och lite så, och sedan kommer ni få se exakt skillnaden på de olika sidorna.
Och här är jag färdig. Jag har bara blåst ut mitt hår lite grann och satt på det där läppstiftet som jag absolut älskar. Jag tycker det är så himla fint. Men ärligt talat, jag ser typ ingen skillnad. Jag är möjligtvis, bara för att jag vet om det, lite mörkare här. Annars så ser min bas typ mer eller mindre identisk ut. Ärligt talat är det här kanske min bästa dyrt versus billigt någonsin. Faktiskt, jag kan tänka mig det. Kunde ni gissa rätt på vilken av sidorna det är? Har ni testat några av sidorna? Vill ni ha fler såna här videor? Lämna alla era åsikter och tankar ner i kommentarsfältet. Ni vet att jag uppskattar det jättemycket. Men överlag så tycker jag att det här är en riktigt bra liten korg med riktigt bra produkter. Och nu la jag lite grejer på golvet givetvis. Jag lämnar alla produkter länkade ner i beskrivningen om ni är sugna på att kika in någonting. Det är reklamlänkar som vanligt. Tack så mycket för att ni tittar på dagens video. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hej då!